Hallå! Hur är läget? Välkomna till min YouTube-kanal. Och idag tänkte jag ha lite Q&A. Jo då, mina 43 följare de har ställt frågor. Men inte på kanalen eller i andra sociala medier utan jag har trängt upp dem mot väggen. De som jag känner och sagt till dem att ställa lite frågor så att jag får köra ett Q&A-avsnitt. Så, första frågan. Hur startade mitt seglingsintresse? Jo, men det började med att min farbror hade båt. Och när jag var barn så seglade jag med honom. Och min minnesbild av det hela är att vi seglade ganska ofta. Men när jag har frågat så var det kanske bara en vecka. Det satte ganska djupa spår. Jag tyckte att det här var jätteroligt. Sen dess har jag försökt att segla när jag har kommit över någon liten jolle. Men sen när jag flyttade till Övik så skaffade jag mig en liten lägenhet som låg på hamnkanten där. Så att jag skaffade en Karlskronaviggen som gästrum. Ja, och sen så började jag segla med den. Nästa fråga. Vad är det för båt jag har? Det här är en TS 678 BT. En polskbyggd båt från 2005. Och finesserna är att det är både fällköl, eller hissköl och fällmast och vinkelbart roder. Så att jag kan platta ihop båten och gå under broar och jag kan komma in på sandstränder. Nu vet jag ju inte om det är så jättenödvändigt när det är höga kusten. Men ändå, fällköl, fällmast, fällroder. Vad jag är mest nöjd med min båt. Finishen, att kunna ha en ganska ny båt. Alltså den är fräsch. Den känns ny. Tidigare ägaren har varit väldigt noggrann tror jag. Den är också väldigt lätt att segla själv. Alla fall är dragna till sittbrunn. Smidig helt enkelt. Och när den bara väger 1,5 ton så är den lätt att hålla emot själv när jag ska lägga till. Eller vad är jag mest missnöjd med? Eller vad... Ja, det är nog det att den är så lätt. Den tar vind som ingenting och här där jag ligger min hemmahamn, den är ganska känslig för både sydlig och nordlig vind. Jag kommer upp och ska till att lägga till vinden, om vinden är mot mig eller med mig, så fort jag viker in så tar vinden en och swish, så kraschar jag in i grannbåten. Nej, ja, det har hänt en gång. Jag har provat med en fångstlina men den är så flatbottnad så att linan liksom bara fastnar och kör fast i rodret. Så att det var inte heller någon hit. Så att nu har min teknik varit den att jag tar sats. Och sen har jag legat mellan 2 båtar. Jag har fändrat av ordentligt. Och när jag väl kommer in i vindskyddet mellan de här 2 båtarna då går det ganska bra. Ta sig in resten av biten in till kajkanten. Så jag är mest missnöjd med båten är att det känns som ett äggskal. Och faktiskt en bekant sa till mig att du seglar ju runt i ett äggskal. Skulle du byta till vilken annan båt som helst så skulle du bli en bra seglare. Så det tar jag till mig. Men det är inte dags än att sälja båten och skaffa något större. Det är det inte. Jag vill utnyttja att den är trailerbar och smidig och kanske traila iväg den någonstans. Vi får se. I övriga tekniska data så fixar jag en länk här nere i beskrivningen. Men själva köpet är roligt. Jag hade ju Karlskronaviggen som jag köpte 2005 någonting. Hyfsat billig, runt 30 000 kronor. Det kändes bra som övningsbåt. Men jag upptäckte ganska snabbt att den gick inte att segla själv. Det var stört omöjligt. Den höll sig aldrig i vind tillräckligt länge så jag kunde rusa till masten för att hissa segel. För ingenting var ju draget till sittbrunn. Så att jag gick på Marina i Övik och så drömde jag om att byta båt. Och så fanns en sån här TS 678 BT där. Så alla grejer som var dåliga i Karlskronaviggen var den här båten bra på. Och den var ny och den var fräsch och alltihopa. Så jag var där och dreglade på den här båten. Och den var ganska dyr så jag köpte den inte. Men
Sen dess har jag hållit span på Blocket för jag tänkte att någon gång borde det komma en begagnad TES 628 BT. Och det gjorde det för 3 år sedan. Och det visade sig vara samma båt som jag hade varit och dreglat på. Alltså det fysiskt samma båtexemplar. Så det var ju jätteroligt. Så det vart min båt till slut ändå. Ja, nästa fråga. Seglar du själv? Går det? Det går bra. Jag tycker nu att jag har blivit hyfsat bra på att segla den här båten själv. Lite svårt ibland att lägga till. Men med teknik så funkar det bra. Jag står bak på badbryggan. Jag siktar in mig på kroken, fixar den kroken, låter den glida in, går över däck och tar emot till fören. Är det vindstilla eller nästintill vindstilla så är det ju inga problem. Men som sagt, sydlig eller nordlig vind här i det här sundet där jag ligger, då får jag problem. Så att det har hänt att jag har tagit in på Lustholmen några timmar och väntat ut vinden. En del brukar kommentera och säga åh vad du är modig som seglar själv. Alltså jag ser inte mig själv som modig faktiskt inte utan snarare tvärtom många gånger. Jag är ganska feg om det börjar luta mycket. Den här båten lutar ganska mycket, ganska snabbt dessutom. Då blir jag lite rädd men det är kanske mer så att jag är dumdrist än modig. Jag får också kommentaren ibland. Åh, seglar du själv? Du är ju tjej. Och det är ju bland det dummaste kommentaren jag har hört. Och vad svarar man på det? Jo, det gör jag. Jag möter ibland attityder när jag ska lägga till i gästhamnar. Jag får hjälp med linorna och allt det där. Och sen så kommer kommentarer som vad har du besättningen då? Eller vart är kapten? Är han nere och sover? De kanske vill ha något att säga bara. Men jag tycker att det är en väldigt skarp iakttagelse att jag är tjej i alla fall. Jag är ju glad att de ser att så är fallet. Varför YouTube? Det är väl mest jag själv som ställer den frågan om jag ska vara ärlig. Men jag tycker det är kul. Jag tycker allt med det här teknik är kul. Och jag har nog alltid haft ett teknikintresse faktiskt. Genom att filma och ta bilder och flyga med drönare och allt vad jag gör. Jag tycker det är skitkul. Och sen försöka redigera och klippa filmen så att det blir någonting av det. Jag tycker jag lär mig saker på det. Så att, why not YouTube? Okej, en annan fråga. Och den här får jag från mina jobbarkompisar. När ska du lämna Höga Kusten och segla lite längre? Alltså jag ville ju det nu den här sommaren. Ville jag verkligen segla längre. Ja, det är ju en grandios plan att segla runt Sverige. Jag insåg att det där blir ju för stressigt om jag dessutom vill upptäcka grejer, läsa någon bok, träffa någon folk och sådär. Så att därför vart det Höga Kusten i år igen. Vad betyder MTRQA? Det betyder absolut ingenting. Jag fick det som något standardlösenord på någon sajt jag var inne på. Och sen dess har det hängt kvar. Så att det betyder ingenting. Men om du letar upp det på Instagram så kan du följa mig där också. MTRQA. Det var väl alla frågor. Jo, men en fråga till. Teknik. Vad använder jag för utrustning? Ja, jag började ju som sagt kanske med en iPhone som trillade i plurret. Jag köpte en ny iPhone. Men den kan man ju filma hyfsat bra. Jobb-iPhonen ligger som någon standby ifall jag behöver faktiskt ringa någon. Så den är inte ute i sittbrunn. Så chefen kan vara lugn. Sen har jag en Samsung-kamera. Och den har jag väl mest när jag ska ta lite snyggare filmer. Eller stillbilder eller så. Och sen har jag en GoPro 4 silver och en drönare GoPro Karma. Om du har någon ytterligare fråga eller vill kommentera någonting så kommentera här nere. Och subscriba och ge en tumme upp. Ha det bra!